gjør, at først vi mjuker, slapper av i kroppen, og så bare vi anvender aksene her. Hendene bare henger med, og bare følger med. Så alle muskler er avslappnet, så vi jobber bare med lite deler av muskler, så det ikke blir alle som jobber, det blir over en seng. Ok? Og sen 10 ganger ungefär. Och sen fram. Samma sak här. Det här uppvärmningen är också en övning. Mm. Jag ska visa varför. Så medan ni fortsätter att göra det tills ni har nått 10. Samma sak om Kristoffer gör ett slag. Så gör jag samma sak här. Och det är där med genomvärmningen på mjuk här. Samma sak där. Andra sidan jag kan. Sen vad vi gör är att vi snurrar handen och tillbaka. Eftersom vi har jobbat med axeln nu så behöver man inte göra så många som man inte driver. Samma sak med andra handen. Här är också, man tänker på att avslappna hand. Det är samma sak som slag om Kristoffer lägger ut handen. Samma sak här. Om man är spänd och gör någonting sånt, då samma sak blir slagen. Ja. Här. Kan visa mig den här. Mm. Så om jag är spänd i hela armen och slår, så blir det... Man kan generera ganska mycket kraft, men det tar energi från hela mig. Och jag riskerar att sätta mig själv i balans istället för att bara... Ja. Det är därför det är uppvärmning och en träning. Det är att få den här heavy hands-känslan. Alltså tunga händer. Det kan man, kan göra så här och man kan göra som en japansk trumma. Mm. Sen finns det, så det var om du slår fram. Mm. Så det är ett. Ja. Sen om du kör, vet du det, upp. Mm. Det, kan det blir två mm. om du kör i magen. Mm. Det blir tre mm. Om du kör i magen igen. Mm. Fyra, ja. Sidan. Ja. Och sen om du kör en gigantisk hook mm. bakom. Just det. Ja. Och då var vi fortsätter med. Nej. Då är det om Kristoffer bara slår. Mm. Jag tar emot slag och sen jag försöker Kristoffer vi kommer göra 5 slag på 5 tekniker. Ja, okej. Okay. Här vet man inte vilken när kommer vilken men han slår först. Bom, där blir van bara mm. slag lite innan. För säkerhets skull ansikte här. Och sen han kör. Jag skyddar. Då kanske jag kommit in med den här, ja. Eller jag kommit in med den här, det spelar ingen roll. Nej. Huvudsaken är att skydda mot 5 attacker här. Ja. Det går också bra att nudda och komma in där och sånt. Hela tiden, han ställer sig på något, han behöver inte alltid stå framme, han ställer sig kanske från sidan och gör en hook här. Mm. Mm. Ja, och därifrån så ska du, vet du, ska du jobba med vilken som passar bäst. Mm. Och det är 5 olika attacker. 5 attacker blir sådär. En attack, det är hook här. Boom, här. Sen den en hyperhook. Den går över. Sen det går en vanlig punch i rakt ansiktet. Kroppen här under. Boom. Och en sido. Där är alla 5. Det är de som brukar alltid mixas ihop. Det finns... Det säljs inte att någon slår någonting sånt eller någonting sånt och sådär. Det är för det mesta man går på. Ja. Det är naturligt. Så det är alltid finns 5. Det finns 5 försvar, 5 slag. Ja. Det är bara... Och det betyder inte att en försvar, till exempel om han slog en hook här. Mm. Det betyder inte att det enda försvaret mot hooken är någonting sånt. Jag kanske kasta över huvudet en gång till om han slår. Jag kan gå in mot attacken. Jag kan göra att jag går in här, det är fortfarande, alla 5 kan funka. Mm. Den här lite, ska se, gå över. Ja. Det är den mer på att när någon siktar från sidan. Uppifrån den här, om du slår uppifrån så är det här är helt dumt. Mm. Det är en stor kille. Ja. Det kommer att bli att man fastnar, de istället flyttar bort. Mm. Det är typ det som du ser. Så kör det, 5 slag. Du går runt, bara... Och den andra personen slappnar av och jobbar mjukt. Inte full fart heller och liksom. Men jag går här. Så bara känner på något sätt. Så skulle jag gå och göra. Så jobbar du? Där. Var mjukare alltså i rörelsen. Ja, men det funkar. Om du attackerar, som du ser.
Alltså, jag är ganska... Bara mina händer samma som höll upp här. Ja. Så man tänker inte på så här. Nej. Nej, just det. Där så går på den så då. Ja. Mot sidan. En till. Här, man låser in det. Det är en sak jag går med handen till. Farligt. Du borde knuffa till. Alltså, ja. Okej. Om du gör en handfist, alltid försök att göra det så att du ställer sig bakom personen. Ja, det är sant. Ja, så, där är jag. Gött. Jag går en rakt slag på mannen. Inte en block. Nej, just det. Det är bättre att du drar ner och vrider ner. Ja. Drar ner och där är jag. Så från 45 grader till en kors. Ja, precis. Okay. Så jag ska visa en. Ja. Så jag har gått in här, drar ner och jag... Okej. Okay. Ska vi köra lite långsammare då? Ja. Så att det är samma sak som till exempel man kan ta... det här gör att till exempel händer det så att du tänker på att här klippar man, men han ställer sig på något sätt annorlunda. Ja. Så till exempel jag trycker på det här benet, men du går fram med den. Så här. Då måste jag göra cirkel direkt över. Ja. Så det är det vi ska testa på. Okej? Okay? Så från 45 grader till sax. Då går vi över till kniv och vapenhantering. Väldigt viktigt, lite svårt, väldigt viktigt här att kolla. Vi ska gå full attack mot pistolen. Nej. Han är fortfarande med. Ja. Och han är bra på något sätt. Ja. Med kanske pistolspecialist eller något här. Så om du kommer börja kämpa mot honom, han har kanske har kontroll över pistolen. Vet, han vill ju ha en tillskjutande. Vad han kommer göra är att han kommer försöka attackera dig. Så fort du rör den, han går till attack. Så du måste vara beredd att så fort härifrån, där. Du ska vara hela vägen, ett steg för väg. Så ögonen ska alltid kolla på vart hans hand. Kanske i fickan, aha. Så betyder att när jag gör att man tar ut någonting, kom därifrån. Ja, det stämmer. Ja, så jag ska inte fokusera, så vissa gör att... Pistol. Och helt tunnel vision, så han fokuserar på pistolen. Jag ska nästan inte se pistolen, jag ser honom. Här, och direkt. Ja. In med det och ser hela honom. Okej? Okay? Ja. Om du håller till exempel där. Ja. Här. Så vad jag kan göra, jag förfärligt kan ju... Jag vill inte kämpa med dig i stolen. Så vad jag gör, härifrån, slog. Men samma sak, jag märkte att den inte gick ut, jag går i attack mot dig. Så alltid så vet du, testa och slut. Även om Kristoffer är här. Här, så vad jag gör att... Inget svårt. Så samma sak, jag har... Du behöver inte kämpa mot den. Jag får direkt attack. Så måste komma ihåg att sluten för att... Hur vet du? Kanske han är skitstark. Han kommer inte ge dig till beslut. Ni får tänka på att slår du den så här, jag ska inte slå på den här viset, så där. Ja. Så han flyttar sig till pistol. Du måste alltid veta, vad kommer nästa steg? Ja. Om jag stänger ner honom, hur ramlar han? Sådär. Mm. För att det här, om jag flyttar mig då så där. Och kommer han bli skjuta? Ja, då skjuter. Så kan den vända mot, jag vänder den tillbaka mot mig. Ja. Den blir skjuten där. Så alltid ifrån skottlinjen. Och aldrig rör handen innan du står i skottlinjen. Rör du den, alltså står du så här. Ja. Det är kanske inte han som sitter på skjuter. Men han kommer ändå att här. Reflexen, tycker jag. Och han svingar bara den till pistolen och där skjuter. Så alltid först bort. Och det är inte ett två, det är två. Ja, det är typ samma rörelse, men först bort, sen jobba. Och ifrån. Samma sak här, som tänk inte bara att det här är en enda tekniken att slå ut på pistolen. Det kan också, jag kan också att jag går bort ditåt och jag slår ditåt. Men som André sa, hitåt. Så vad jag måste göra att jag måste skydda mig bort så pistolen inte kommer dit. Mot mig. Samma sak jag kan slå neråt till exempel. Då måste jag tänka, ha, den kommer gå ditåt. Så jag måste akta mig, slå ner och sen gå mot attack. Ja. Så
som jag säger, tänk inte på det här så, åh, det här var snyggaste grejen jag ska lära mig utan till den. Nej. För att det är en sak som man ska, kan göra, men man efter det måste ha fler alternativ. Ja. Dina händer kanske aldrig kommer upp så där högt, du kanske är helt rätt. Eller, ja, exakt, här. Du kan inte slå. Då måste jag kunna göra någonting sånt för att slå bort den. Och sen därifrån. Så, för, pinne. Mm. Det är mest vanligt. En mer vanligare än pi. Okej? Så han kommer fram här och han attackerar. Jag måste inte bara skydda mig, jag måste ta ut den. Ja. Jag använder den mot honom. Så här. Där. Mm. Eller. Så jag testar här. Härifrån. Här. Där. Ja. Här. En till. Kommer fram här. Ja. Skyddar. Härifrån. Här. Samma sak kan jag använda som hans egen pinne mot honom. Så jag har kommit här. Jag tog den. På grund av att jag vet hans rörelse. Här. Alla ser va? Ja. Men nu jag vet, om vi kör härifrån. Jag vet hans rörelse. Så jobbar jag med den för att använda honom. Det är samma princip, alltså igen, cirkelrörelse med bara med pinne. Istället för att om han skulle ta tag i mig händer här. Samma princip, men vi bara ser så att vi har en pinne som vi måste först ta ut. Så vi tog ut, samma princip. Han håller ju för varmt. Sen. Som jag säger, det finns massa sätt. Så kanske jag skyddar härifrån. Ja. Jag går här och jag går mot honom. Med den. Kan jag göra mer? Här. Gå in. Där. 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 Kontroll. Sätta sig ner. Slag. Så hela tiden var mjuk i såna grejer. Okej, kör. Så. Vad jag gör nu. Att jag slår inte bort pinnen här. När han attackerar, jag gör samma sak som vi gör med skydd. Oh. Ja. Så han attackerar här och jag kanske han är inte med här. Så jag kör upp till mig. Så. Han är inte fel. Så jag är här. Härifrån, du ser? Ja. Det blir mer. Och där, beror på hur pinnen stannar när jag blir kvar. Han är inte med. Ja. Så samma sak igen, om till exempel Kristoffer slår på något sätt. Jag har gått in här och därifrån. Om jag stannade kvar här, då kan jag svepa, komma in 45 grader i att använda pinnen. Mm. Någon annan sätt. Okej. Här. Låst in. Använda hans pinne och hjälpa till med min egen. Så använda sitt vapen och hans vapen på samma gång. Så väldigt viktigt här, att vi inte tar emot hårt pinnen. Nej, Jedi. Det är väldigt svårt. Har han en kraftigare pinne och stor smäll, den kan brytas eller du kan spåra den. Den kan också gå sönder, till exempel om du gör någonting sånt. Och jag gör någonting så här. Bam. Förmodligen om den går sönder kommer banka honom med skallen. Är det en tung slägga, den kommer bara gå in rakt igenom. Så vi aldrig tar emot slag. Hårt. Så Kristoffer slår. Ja, mjuk. Och låt pinnen vara mjuk i händerna här. På alla sätt. Alltså, så ni inte stelar här som du attackerar till er. Så man fastnar nästan själv. Så pinnen flyter sig här. Här. Mjukt. Hela tiden. En gång till slag. Så här. Jag använder den här. Du ser hur det hamnar härifrån. Men det betyder inte att det är fel. Så jag går härifrån, jag använder bara här varmen för att smälla till. Samtidigt så har jag, om jag vill, jag kan ha kontroll på hans händer. En gång till, tack. Här. Bam. Det är bra. Här. Där. Bam. Där. Hit. Attack. Det här är också att byta händer mellan pinnen. Till exempel om han attackerar mig här. Så. Ja. Så här. Så jag hamnat här. Ja. Vad jag kan göra är att jag skiftar för att komma över. Ja. Lite.
härifrån. Här, du ser, jag sitter fast. Vad gör det? Jag släpper pinnen. Därifrån jag kan använda. Så hela tiden var vän med din pinne. Alltså, håll inte den jättehårt, men var mjukt. Så man kan röra sig enkelt med den. Så man kan använda den, så man kan röra sig åt sidorna med den och hela tiden. Och blir det så att man måste ge den iväg, till exempel för att attackera och jag har fastnat någonstans här. Så bättre att ge den, så du kan använda någonting annat. Okej? Okay? Så testa det. Pinne mot pinne. Vi går över till nästa. Det är det som är viktigt. Så nu, det kommer bli slag mot kroppen. Och vi kommer göra sådär, det här är också för, från basics till. Det är också någonting som... Så du kör, börjar slå ner mot kroppen. Boom. Och vad jag gör är att jag rör mig mjukt här. Samma sak som med andningen. Jag rör mig mjukt. Och så fort jag säger attack, där du är. Till exempel jag har stannat här, attack. Du jobbar direkt mot attack. Okej. Okay? Det är för att från den här grejen, att han attackerar mig. Från positionen därifrån. Ja. För att vi jobbar nu mot våra självinstinkt, alltså hur vår kropp jobbar. Så när Kristoffer slår, jag kommer ju gå ner här lite grann. Ja. Och då måste jag direkt därifrån att gå in när jag säger attack, okej? Okay? Så ta emot, slag, och sen så fort jag säger attack, då ska ni inte stå och tänka på, det ska vara direkt attack. Det första som kommer ut. Nej, tack, jag. Hela tiden andas mjukt, inte bry sig på slagen, tänk på att bara slappna av. Attack! Nu har vi kommit till det här. Det är också som ni började i Tedmans. En test som vi har kört tidigare. Det är att vi ska jobba med huvudet. Ja. Försiktigt, men ändå. Så nu, jag inte fokuserar på att gå med 45 grader och sådana saker. Så när han attackerar mig, jag går direkt i attack mot huvudet. Och därifrån jag jobbar eller med håret, eller med någonting. Ja. Jag kan också attackera här. Ja. Där. Jag kan... Så jag hela tiden här, bam, jag går direkt åt attack där. Ja. Och där, därefter, så kan jag jobba. Ja. Tjena Kristoffer, nu är det för mig Marie. Ja, det är här, du ser, igen, attack mot huvudet, så kolla här. Så, boom, där. Härifrån jag slog, boom, låser in, boom, en till attack. Så hela tiden attack, mjuka attacker mot huvudet. Okej? Okay? Så varenda sak som händer, han slår på någon sak jag skyddat, jag bara skött. Det måste åtminstone vara en attack mot huvudet. Jag känner att jag håller tryck där. Använda det trycket. Ja, och sen bara. Nästan. Och ifall man pratar. Då vrider det. Det där är så snyggt. Du vrider det mycket mer. Så du... Så vad vill du? Det där går ner. Ja, man det. Så hela tiden så fort jag känner tryck. Ja. Här där. Får du ta det på något annat ställe? Där. Ja. Där har vi det. Och sen prova inte vem det som är. Man kan ju så länge man bara använder sig utav trycket. Ja, ja, det är den där. Åh, hur den där armbågen. Åh, åh, åh. Som är riktigt så här. Ja, ja. Fortfarande när vapnet inte längre är i personens hand. Det är så. Ja, för då är ju den här. Vänder. Här. Ja, vad ska vi åt att ta igen? Nej, jag drar den ner. Ska vi slå samtidigt? Där. Jag har fortfarande alkohol på dig. Okej. Så jag gör inte så här. Det är en två. Det vänder inte bort. Mm. För att du kan hoppa på. Ja. Så vad gör jag? Jag trycker. Så du gör med... Jaha. Du vänder bara kroppen här. Och sen tillbaka med slag. Ja, det där är Kina. Den funktionen är realistisk. Så det är viktigt också. Att ha koll på. Men är han medveten att han... När du drar så du inte blir skjuten i. Ah. Det tror jag var med lite. Som du ser, jag väntar mer mot dig. Ja. Då ska jag också tänka lite, för då är det ju så. Så då blir det med att du går. Då kan vi slå åt en fäng. Ja, exakt. Okej,
du kan till och med slå om du går så här. Jag kan slå. Bara akta mig. Ja, just det. Okej, då prövar vi det. Bra. Det är svårt att sluta när du har två med händer, men... Det var inte... Du aktade kroppen. Så igenom. Jag kan göra det även uppifrån. Det kan ske här. Jag kan inte gå ner. Jag har inte tid. Eller, okay. Man går åt sidan. Det kan bli att initialen så att du måste komma upp. Här kommer du upp. Ja, men vänta. Jag har en läkare sen. Jag måste kunna jobba där. Ja, händerna bara... Jag fann det här. Om Kristoffer kommer. Jag hade den andra för att slå. Så vad han gör, och alltid hade den lite mer... Han blir mer fokuserad på den. Så han tänker, ha den är farlig här. Och sådär, då blir jag mer fokus på det här. Då hinner han inte, ibland behöver man bara ha den som man har för lugn. Och han hela tiden, oh shit, när han och han försöker... Ja, men det är bra. Nej, ingen bra. Det är ganska lugnt. Var inte spänn. Försök alltid det. När han håller, till exempel pinnen, väldigt viktigt att hitta den här balansen i pinnen. Så om jag är här, låt honom på, kolla min hand, det är som hem arm. Jag har också mycket kraft. Om han trycker ner den, så behöver han inte köra. Men om jag kämpar lika mycket, så blir det svårt att jobba. Så vi får ta det. Och det är vem som kommer på så att nu kommer jag bara in och bråka med honom. Men det här är ungefär samma död längd. Han attackerar mig här. Så jag bara inte jag kan inte hålla den. Här. Vi har ungefär samma. Och sen härifrån jag. Ja, jag så här. Gå in här. Jag mot mig nu. Där. Dra. Så det är bara att hela tiden längre desto kraftigare. Då kan jag komma ut här. Härifrån igen. Ja, min hand hamnade inte här, så jag kunde slå ut. Så jag hamnade här. Det betyder att jag måste vrida in. Så ser jag hans hand. Samma sak som man skulle släppa den. Bara sköljt pinnen för. Här. Samma sak som man sköljt handen. Samma sak här. Att jag skulle gå in där. Jag går in och då vad händer med hans kropp? Han håller den. Igen. Bra idé. Jag är här på det här att slappna av här. I det här. Där. Du får... Vänta. Går du in med knäna? Nej, det som ramlar ihop. Men se dig, jag kan ju inte ramla ihop så här. Här. Så vad är det? Jag ramlar ihop. Ja. Och sen trycker under ena eller andra benet framför lite åt sidan. Så. Och prova. Och jobba med ner och sen skydd dig. Ja, nästan. Så, det är att jag vill fånga upp dig. Ja. Där. Ja. Så du vill inte göra den här som du kör, om du kommer? Nej, jag vet inte vad du kommer göra. Så du får upp dig och sen... Vänta, det är kastat. Så här den nära. Det är som det lurar på sina... Det är mer så här grönt. Bra. Alltså, exakt bra, tack. Jag tror att du träffar mig ändå. För personen också. Jag tror att du gjorde jättefint. Så när man attackerar honom, han har ingenting att skydda. Sen visar du att han kommer att... Jag har ju kört på två fast i den. Exakt, han är väldigt kört. Men om man släpper där... Om man släpper bara en hand till exempel, och börjar jobba mot mig. Då har han förfarande kört på det jag som har... Alltså, det här ute... Här ser du med henne. Men det är alltså, du måste... Det här inne, du måste testa. Ja, så att du kan jobba... Väldigt bort, Samma sak ni sa det där, att jobba inte så mycket med brytning, balansbrytning. Jobba mer så här, att hur ska jag komma nära till hans ansikte? Det är det som är det saken. Så jag, han slår här och jag ska gå till där. Samma sak här. Och sen gör vi så. Så jag inte behöver gå hela vägen just nu. Det är bara hur jag kan hamna där nära så jag kan använda den attacken. Ah. Bra, slag. Slag där. Det är favoriten Det är som det kommer sitta. Ja. Jag hoppar till slutet. Okej. Okay. Det går sämre. Bra där. Jag försöker komma in som det. Fortfarande, glöm inte att gå in så mycket som möjligt. Okej. Samma favorit igen. Det är det som kroppen väljer, det enklaste. Det där är sådär. Men det som man säger, utveckla vår arsenal och bilder. Så han är här, om du försöker komma in i det greppet. Så han är här, jag... Ja. Förstår du? Jag mera
låter honom inte i steg. Självklart jag kan hela tiden, han är här, jag kan hela tiden gå och göra någonting sånt. Ja. Så det är väldigt enkelt. Men att ibland jag behöver inte vara till det här från honom, jag behöver bara göra lite här. Eller att jag kanske gör... Där är exakt. Så ser så. Så kommer köra igen. Du kommer se hur personen är igen efter. Ja. Ta tar det där. Ja, där. Så kommer den där. Ja, det är det som är det speciella. Så. Ja, fast jag känner mig lite. Okej. Där är det. Så. Bara leder runt honom med handen. Det är liksom det här. Ja. Det blir inte så här. Vad fan händer? Jag bestämmer vad jag ska göra. Tänk på om du står. Ja, det är om du står med mig. Så lite. Så här, du kör. Det skyddar inte med händer just nu. Okej, men... Men så tidigt som mina händer. Kaffe, du leder också som du lockar. För att jag måste använda den axeln. Där, så jag kan komma in. Okej, mer axlar. Ja, axlar, kroppen. Då går jag med på förhoppningens lag. De ska inte bara hänga där. Nej, okej. Så för de följer också. Här, lite grann. Tack. Stå. Attack! Hade du för rätt? Nej, jag fick såhär whiplash-grej, typ såhär. Är du klar? Ja. Okej, kör. Stå. Okej, attack! Okej, en till. Lång. Dags färd mot kväll. Attack! Okej. Det är bra där. Bra, bit bara. Andrika kör lite man. Så. Och sen samma princip. Okej, attack! När du tar emot Andrés slag här, och sen när jag säger tack, då har du gjort att du försöker greppa runt honom så snabbt som möjligt. Och genom det vill du försöka dra ner honom i golvet. Vad du kan göra här, och måste säga tack, att du... Bara mer utvecklad, alltså. Vad du kan göra också här, och sen attack.